Jojo bitches och välkomna! Jonna klagar på att jag är så extremt dålig på att dammsuga, så jag tänkte faktiskt bättra mig med det. Men jag tänkte inte dammsuga golvet, utan jag tänker dammsuga Jonna i en hel veckas tid. Natt som morgon så tänker jag terrorisera henne och testa liksom hur dåligt humör har Jonna. Så får vi se efter en vecka om hon typ exploderar. Så glöm inte att tumma upp klippet och hashtagga Team Jockiboi. Och ni får jättegärna följa oss på sociala medier också. Då blir vi jätteglada, så ser ni vad vi gör när vi inte prankar också. Ja, så kör vi. Sluta nu! Oj, ja du hade någonting där. Sjung då! Sjung! Sjung i micken! Sjung då! Åh, fan är det jävla mongo! Det räcker! Kan du gå? På riktigt! Stäng av den! Alltså vad är det för fel på det? Snälla, det räcker! Vad är det för fel på det på riktigt? Nu lägger du av! Aj! Vad är det för fel på dig? Jävla CP alltså! Lugn, det var på skoj. Ja, på skoj! Ja. Kan du låta mig sova en jävla gång? Lyssna. Det var på skoj. Det var... Mongoliet, vad är det för fel på dig? Det räcker nu! Ja, lyssna då. Det var på... Ja, jag hör! Jävla CP! Ja. Jag slutar om jag får bara säga klart. Nej, Nej, men då slutar jag inte. Då fortsätter jag. säg då! Ja. Det var på skoj. Vad är det? Snälla, gå! Ah! Jag lovar näsan sitter kvar. Ja, men allt snor då? Ja, det blir jättebra, slipper du snyta Nu dig. gå! Aj! Aj! Nej! Ja. Så lugn. Han ge fan i att stoppa in munnen i Är du dammsugaren. fan CP eller? Om jag är CP? Nej, det tror jag inte. Det är inte jag som stoppar in munnen i en dammsugare. Vad fan tänker du med? Ja, jag tänkte att jag sett den där och ser. Vet du hur jävla ont det gör eller? Ja, det säger du ju varje gång. Ja, men ska vi testa på dig då? Nej, nu är det... Sätt på! Det var sista. Sätt på! Det var sista. Sätt på! Nej, Sätt på! du får komma på egna pranks. Alltså- Det var sista gången nu, jag lovar. Ta dum i huvudet Jag lovar, där. du ska få vinka hej då. Där är slutet på klippet. Hej då. Ja. Det var sista. Hej då! Come on!